Detta är en av mina favoritvariationer som fick mig att bänka 195 kilo när jag var 19 år. Jag ska visa dig exakt hur du ska göra. Vi börjar med bulldog grip. En självklarhet när det kommer till att stärka handlederna. Lyfta ut, sätta ner fötterna. Här vill jag se hela hälen i marken. Det viktigaste med denna variationen är att pausa på vägen ner, pausa på bröstet och pausa på vägen upp halvvägs. Det där är alltså ett rep. Men va? Hur många reps ska jag köra? Ja, du hörde rätt. Det där är ett rep. Du ska köra 4 till 5 sådana reps och den kallas för triple pass bench press.